Den 25 augusti kommer den 9:e boken om Irene Huss ut. Den heter Den som vakar i mörkret. Kan du berätta lite för oss vad den handlar om? Ja, den handlar helt enkelt om det här att någon följer efter och man vet inte vem det är. Det här är ju ett fenomen som blir allt vanligare i vårt moderna samhälle. Det är så kallad stalking då, va? Man har en förföljare efter sig. Men vad var det som triggade igång dig? Ja, det är ju kanske framförallt det här så kallad cyberstalking, det vill säga förföljelse på internet. Att det är ju väldigt, väldigt många människor som bloggar. Vem som helst kan blogga på internet och de kan skriva precis vad som helst. Och det är väldigt besvärligt att vara en så att säga, offentlig människa, en officiell person. För alla som är det råkar ut för detta att de blir förföljda på nätet. Och man kan ju inte komma åt detta eller göra någonting åt det. Utan det står ju där i evinnerlig tid. Det lite speciella med Den som vakar i mörkret är ju att det var faktiskt filmsynopsis före det blev bok. Kan du berätta vad som hände där? Ja, vi har ju gjort 6 filmer på de 6 första böckerna. Och nu blir det 6 nya filmer här som vi börjar filma i oktober någon gång. Och då hade jag bara 2 böcker som inte var filmade. Så jag har skrivit 4 filmsynopsis då. Och då hade jag ju den här idén som ligger till grund då för Den som vakar i mörkret. Den hade jag redan i huvudet innan jag började med dessa synopsis. Så det var det första synopsis jag skrev. Så jag var väldigt orolig att jag skulle vara väldigt bunden utav mitt filmsynopsis och följa det väldigt slaviskt och inte våga. Men alltså jag släppte det alltså efter ett par sidor så bara släppte jag det och så var det bok, va. Så, och nu, det är så roligt för nu har jag börjat läsa, jag är ju med som redaktör på filmmanusen. Så jag har ju läst manuset till Den som vakar i mörkret. Och då är det precis som vanligt. Film och bok är så väsensskilda, det är inte alls samma. Och det känns väldigt skönt tycker jag, va? För det är ju det jag har hävdat hela tiden, att bok är bok och film är film. Va? Angela Kovacs gestaltar ju Irene Huss i de 6 filmer som hittills har gjort. Mm. Kommer hon fortsätta att gestalta henne? Ja, det gör hon. Och de andra skådisarna i filmteamet är också samma. Och Christer Huss spelas av Ruben Salmander. Och tvillingflickorna är också samma tjejer som spelade i första omgången. Varför är Angela en bra Irene Huss? Men hon är en så fantastisk skådis. Alltså. Hon är helt otrolig. Hon var faktiskt den sista svenska skådespelare som fick Ingmar Bergman-priset av Ingmar Bergman själv. Han valde henne. Året därpå så var han ju borta då. Men hon var den sista. Så hon fick det priset av Ingmar Bergman själv. Och det säger en hel del tycker jag. Alltså, han tyckte att hon var lite... Hon fick inte riktigt den uppmärksamheten hon förtjänade. Men när hon fick det priset, då hade vi redan signat henne för Irene Huss. Och det kändes väldigt bra faktiskt. Nej, hon är en fantastisk skådespelerska. Och hon är en jättetrevlig person också. Hon är en alltigenom perfekt Irene Huss tycker jag. Kan inte du berätta lite mer om vem Irene Huss är egentligen? Vilka är hennes bevekelsegrunder? Alltså Irene är ju en ganska vanlig människa. Jag tror många kan känna igen sig i Irene. Hon jobbar, hon har familj, hon har alltid lite dåligt samvete för hon hinner ju inte med sin familj och sitt hem och sitt hus som hon egentligen skulle vilja. Irene bor i radhuslägenhet, eller radhus med sina tvillingdöttrar och sin man. Och sin hund i de första böckerna. Det här ändrar sig ju under seriens gång. Hunden dör, tvillingflickorna växer upp. I den här boken har de ju flyttat hemifrån. Och så vidare. Alltså, livet förändras, va? Det är ju inte statiskt. Och det vill jag också ha in i böckerna. Och att Irene märker ju av detta. Hennes gamla mamma dör i föregående bok och så vidare. Va? Så det är livet som finns där vid sidan om hennes yrkesverksamma del. Va? Mm. Som ju är så oerhört viktigt för henne. För hon är en väldigt duktig, hängiven och intuitiv polis. Och det är ju medvetet så att jag har skapat Irene som en person som många kan känna igen sig i. Varifrån får du dina historier? Ja, det är överallt ifrån. Det bara kommer. Liksom, rätt som det så känner jag, men det där är intressant. Det där vill jag veta mer om. Och så forskar jag, eller researchar då, som vi författare säger. För researchen är väldigt viktig och det är väldigt roligt att researcha.
Och det är ju därför som böckerna sinsemellan blir väldigt olika, för det är ju olika saker som intresserar en. Det kan vara något som är aktuellt som tas upp i tidningar, eller det kan vara något man hör talas om, något man råkar ut för, och så vill man veta mer om det. Och ibland så funkar det inte alls, det vill säga att det är inte alls någon bra idé att bygga på, men ibland så får man tag på något och känner man att yeah, här tickar det liksom, och så kör man igång. Och det där kan ju ta väldigt olika lång tid. Vissa böcker har jag kanske bara behövt researcha någon vecka eller två, så är det klart. Och andra böcker har det faktiskt handlat om år. Till exempel Guldkalmen då, som handlar om ekonomisk brottslighet. Det tog nästan 3 år att researcha. Men då skrev jag ju andra böcker under tiden då. Så det där är väldigt, väldigt olika. En sista fråga om Den som vakar i mörkret. Varför ska jag läsa den boken? Ja, släck inte lampan efteråt. Det är ju en skräckhistoria på sätt och vis. Det är en creepy historia.